Hej allesammans, idag är vi på jävligt djupt vatten. Vi ska nämligen öppna den första och kanske sista. Jag tänkte säga, det blir i alla fall två. Men vuxenkalendern på min kanal, jag vet att jag öppnar skönhet och smink- och hudvårdskalendrar och så. Men i ganska många år så har ni bett om att jag ska öppna vuxenadventskalendrar. Och jag har tyckt lite typ så här, inte riktigt min grej, etc. Men i år alltså, jag känner ändå att vi ska göra det. Så jag har köpt den båda kalendrarna ifrån Satisfyer. Det här är den lite billigare varianten. Ni får ursäkta mitt snörvlande, lite hostande. Det är sjukstuga i mitt hem, men jag mår bra nog idag att jag kan filma. Men det är lite täppt, det kommer säkert vara här en bit framöver. Det här är alltså Satisfyers lite billigare adventskalender. För er som inte vet vad en Satisfyer är, jag skulle ha gått och hämtat den innan den här videon, den glömde jag bort. Satisfyer är en vibrator med sug... Vad säger man? Sugpropp? Sugklocka? Det låter väldigt brutalt. Jag gissar, och jag tänker bara gissa, att det är en sån i den här kalendern. Och även i... den större av dem. Jag kunde inte välja vilken jag skulle öppna, och jag vill inte öppna båda en för det blir en så jävla lång video. Så det blir två videor. Tycker ni att det här är kul, då gör vi några till. Säg i så fall vilken vuxenkalender ni vill att jag ska öppna. Sen vill jag också säga det, att om du inte är över 18, du kanske ska titta på en annan video. Alltså jag har så mycket roliga videor för er. Men nu öppnar vi den här i alla fall. Jag har länkat den här redan, för jag har köpt den på Lyko. De har lite andra varianter också, så vill ni att jag ska öppna dem så gör jag det. Jag tänker att jag får se om ni tycker att det är roligt eller om ni bara tycker att det är jobbigt. Och tycker ni att det är jobbigt, ni behöver inte titta på det här, det är helt okej. Jag kommer inte heller prata jättemycket om, jag börjar här med lucka 1, preferenser. För att jag är ju i en relation sedan nästan 10 år tillbaka. Och jag har inget problem att prata om mina preferenser. Men när man pratar om en sån här typ av kalender, så kanske jag pratar mycket om våra preferenser. Och det kanske inte Fredrik är så jävla chill med, hörni. Så ni får ursäkta mig om jag är lite mer pryd. Jag är inte en pryd person. I lucka nummer 1 så är det en massagekälse, vinteraffel. Jag gissar att det är en massage... Det luktar väl något? Jag gissar att det här är en massageolja typ. Fast det ser ut som att den kan vara i hård form kanske. Ja du. Oj oj oj, det här blir mycket klumpigare hörni än en... Jag får liksom inte ut den här. Jaha okej. I'm stupid. Det är alltså en liten... det står ju bara på tyska då på den här. Ska jag... Ja, nej! Det är för fan ett ljus. Och den... Det är ett litet ljus alltså, okej. Så besviken. Jag trodde det var en sån här liten, det finns typ... glidmedel slash massageoljor i hårt format som man liksom värmer upp med värmen. Men ni vet, man tar på fingrarna och så med värme. Jag trodde det var ett sånt, men det var ett ljus alltså. Okej, det här kommer bli en... totally awkward och... det är tur att inte Fredrik blir så arg på mig så ofta, för jag kanske berättar saker i den här videon som jag absolut inte borde ha berättat för folk. Så jag ber om ursäkt Fredrik. Jag ska försöka uppföra mig. Lucka nummer 2. I lucka nummer 2 så är det någonting som är en... Åh, det är en mini-satisfier eller? Mini-massager är det. Satisfier har varit bra de tidigare åren. Vi har haft en sån här kalender ett år och så. Nu ska vi se. Oj! Okej. Det är alltså en sån här har jag aldrig testat tror jag, inte den här. Ska vi se, open, okej, jag behöver såklart batterier i den. Det har jag ju inte här nu då. Det är en liten massör med 3. Men på toppen här så är det massa olika lock. Jag har ingen aning om vad det betyder hörni. Men det är i alla fall en mini-massager. Jag var rädd att det skulle komma många sån här mini. Alltså jag hoppas ju verkligen att det är en real satisfier i den här, för om ni inte någon gång, nu tänker jag framförallt på kvinnor, jag vet inte om det finns ett användningsområde för den, även för män, men en satisfier är ju det finaste någon har uppfunnit, om vi säger så. 3 har vi här uppe. Så, ja, very nicely. Låt oss öppna lucka nummer 3, där är också, det här är nog någon typ av, ja du, satinband. Varför är allting på tyska? Har vi fått de tyska? Ah, okej, det är alltså förvaringspåse. Vet du vad? Det här är lite tråkigt att få en kalender. Men den här kalendern är inte speciellt jättedyr. Det finns ju som sagt premiumvarianter som jag kommer öppna också. Men jag gissar att Satisfyer ska ligga i den här. Jag har ingen sån här typ av förvaring till min. Jag tror inte det kom någon till min. Men, jag är ju gammal, så att säga. Min stackars Satisfyer.
Så ja, där slänger vi iväg också till Anders. Låt oss använda, eller gammal, men jag har då inte alla tillbehör kvar om vi säger så. Så det kanske kom när man köpte den, I don't know. Lucka nummer 4. Det här tror jag är en penisring. Ja, det är det. Det finns sådana här lite olika varianter. Den här är typ i gelé. Och jag tror att meningen, det finns säkert jättemycket människor som kan jättemycket mer om sexleksaker än vad jag kan, så det här är mer en rolig grej, men just en sån här som inte typ vibrerar eller rör sig eller så, är nog mer för att stimulera själva, alltså så att det blir som ett tryck på roten utav penisen. I'm not sure. En liten, den var väldigt slimy. Jag vet inte riktigt om man ska få på den, så att säga. Den var så slimy, men man kanske får använda nog och nog en kompis som kommer här i, tänker jag. I lucka nummer 5, det här är tung. I lucka nummer 5 så har vi fått Orgasm Gel. En vattenbaserad lubricant for an intense feeling. Jag gissar, och det är Satisfyers egna märke. Det tror jag allting är i den här för sig. Jag tror att den här är en sån här som stimulerar lite, alltså pirrar lite. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Inte för att det, jag har pratat om det innan, jag är ju väldigt, väldigt torr överallt, inklusive slemhinnor i munnen, så hela jag är väldigt torr. Och jag är lite rädd för såna här värmande, stimulerande så. All för glidmedel, alltså, så värt. Men jag är inte riktigt säker på vad jag tycker om sån här orgasm thingy thingy. But I don't know. Det finns ju säkert jättemånga som tycker jättemycket om sånt. I lucka nummer 6. Jag känner ändå att det kanske inte var på rätt humör för den här kalendern idag. Jag känner mig som sagt lite snorig och hängig. Ett ägg. Är det ett ägg i den här? Oj! Det är det, okej. Okay. Det här är alltså Crunchy Masturbator Ägg. Nu ska vi se här. Jag ska öppna den så ni får se. Undrar om den här videon kommer att bli... alltså att inte jag får ha någon reklam på den här. Det är möjligt alltså. Vad heter det? Det är monetized. Okej, jag får inte upp den här. Nu ska jag se om jag använder det. Oh. Alltså allting är väldigt inplastat och så. Och det är ju för hygienskäl givetvis. Att det inte ska finnas några konstigheter. Det här är... Vet ni vad sånt här är? Alltså det här brukar vara en sån här grej. Jag har en kompis som brukar varje gång sex kommer upp på en fest. Eller på... Fan vad... Konstigt just den här kändes. Varje gång sex kommer upp på en fest etc. Då ska hon alltid rekommendera om det här tipset. Och jag vet att det är jättemånga som är intresserade. Det här är alltså ett gelé eller ett silikonägg. Och jag ska vända på den bara för att ni ska få se insidan. Jag tror att ni ser, här inne är det som räfflat. Och den här ska man då använda när man stimulerar en man med sin hand. Och den ser ut som att den är liten, no worries. Och den här då ska ja, jag kan inte, det handlar inte om att jag inte vill beskriva, det handlar att om jag beskriver så kommer jag inte få lägga upp den här videon. Det är alltså för den manliga njutningen och väldigt populär. Finns också att köpa separat för väldigt billigt på typ apoteket och sånt. Så är det med det. Förlåt för min, ni hör ju hur hostan är. Det har inte varit nådigt här i helgen kan jag säga. I lucka nummer 7 så har vi fått handcuffs. Om man gillar sånt, det är små fluffiga handklovar. Så är det med det. Du. Som sagt, ja. I lucka nummer 8. Åh, okej, det här är, jag ska se vad den heter. Ja, det här tror jag är för the rumps. Det här tror jag är en plugg. Ja, det tror jag att det är. Om jag ska vara helt ärlig så har jag inte någon alls erfarenhet av pluggar generellt. Jag tror inte vi är avancerade nog för det i det här hushållet. Förlåt Fredrik. Men det är i alla fall en plugg. Jag behöver inte beskriva alla saker som är i, som när vi pratar om smink tror jag. I lucka nummer 9. Jaha, okej. Ja. Ja, vad i helvete är det här? Tur att det står på. Det här är en dusch för analen. Oj, jag får inte säga det ordet tror jag. Ja, skitsamma. Blir den demonetized? Okej, blir den borttagen så blir den det. Anmäl inte videon. Det här är inte för barn. Men det är alltså för att skölja rumpstumpen. För aktiviteter. 10.
I lucka nummer 10 så har vi... Jag gillar att allting har ett väldigt trevligt hygien-sil. Petische på tyska. Vad fan är det då? Det är lite som en sån här... Surprise, surprise! I have no idea what you are! Jaha! Okej. Det är en piska alltså. En piska. So nice. 11. Fan, vi är bara på 11 hörni. Det här är något slammigt. Oj då. En del ord på tyska hörni. Jag kan inte säga det där, då kommer jag också bli demonetized. Det här är för den manliga njutningen igen, tror jag. Det är som en... eller kanske för den mer för den kvinnliga förresten. Alltså det är som en silikonkondom, gissar jag. Jag har aldrig sett den innan, men jag kan förstå. Det är som en silikon, ja men den är väldigt flexibel så det skulle nog kunna gå. Och sen på utsidan så är den räfflad. Så gissar jag att den ska stimulera lite extra, tror jag. Ja. 12 är vi på det. Tycker det är så jobbigt på kalendrar när en del är med text och en del är på med siffror. För att annars, då kan jag inte scanna av lika väl. Nej, sånt här tycker jag inte är roligt. Det här är en... ett klädesplagg av något slag, tror jag. Sen förstår jag också att man kan vinna extra paket med Satisfyers på deras Instagram. Är det... Okej, det var i alla fall inte... Tappade jag en del? Okej, sorry. Åh, jag tappade en del. Det här tycker inte jag är så roligt. Och nej, alla åkte ut. BB. Ja jävlar, det där var nog det mest dramatiska som har hänt i en kalenderöppning 2022 alltså. Men i den här då så är det i alla fall lite kläder. Det är typ en liten, ja, kan vi kalla det trosasnöre. Ett band och typ en... ja, det heter ju något speciellt när det är en genomskinlig... vad heter det? Vad fan heter det då? Men ni vet, som ni tar på er, över. Som en kofta typ. Och den här är alldeles för liten för mig. Alltså jag skulle inte få på den här vid armen ens. Vilket jag tycker då är lite tråkigt. För att när det är en sex eller vuxen kalender. Så behöver det definitivt inte vara kläder i. Så I don't find that funny. At all. Makes me sad. Nu vet inte jag vad jag var på. Var jag 12 eller? Nu ska jag då, jag har ju bara lagt de här på här. 19. Det blir som en domino. Här är i alla fall 14, så den kan vi ju lägga där. Den kan vi ju lägga en våning längre ner då. Lucka nummer 13, har vi fått någon mer flaska? Christmas cookie massage oil. My goodness, jag vet redan att jag kommer älska den här. Okej, jag känner ingen doft överhuvudtaget. För, aha, den är silad för fan. Men jag trodde jag skulle känna lite. Men det kommer jag inte göra, för jag är ju täppt i näsan så inuti helvete. Nej, jag känner inte dritt. Jag återkommer med en Christmas cookie massage oil. Love the sound of that. 14. Det är en sån här... Ah, okej. Okay. Nu ska vi se, jag står det på den här exakt. Feather tickler. Den här står på engelska. Det är alltså en liten tickler, förstår ni? Det är en sån här... Oj då. Ja, den behöver ju tuffsa till sig då. Men den är till alltså för att... tisa eller typ så här, vad ska man säga? Ja. Ah. Förspela-ish grej liksom. Jag ska inte berätta för er vad ni ska göra. Där går fan min gräns. Tur, vi har hittat min gräns. Då vet vi vad det är. Lucka nummer 15. I lucka nummer 15. Det här är ett ägg, tror jag. Det står på tyska igen. Men det stod inte ägg. Jodå. Okej. Okay. Alltså det här då är gebraucht. Det måste ju vara att det är hur man gör, eller? Det här är i alla fall obekvämt, tycker jag. För att jag är ju då, jag har ju katastroftankar då. Att jag tänker ju bara, den här kommer ju fastna i en. Det är inte så att den kan, utan den kommer, tycker jag då. Det är alltså som en liten vibrator som man stoppar upp, och sen är det som ett snöre på den så att man kan hitta den igen. Liten tapongsnöre liksom. Och sen är det då en liten kontroll till. Och tanken är bra, tycker jag, men katastroftanken. Oj, oj, aj, aj. Magisen fixar inte. Jag vill ha 7 meter rep, och så vill jag ha liksom, jag vill att,
jag tror, fantastisk, Maggisen would never. Kontrollfreaket bara, oh no. Vad var du för nummer nu då? 22, alltså 16 är den minsta som jag ser här, 18, 17 va? Åh nej, det är något här i eller? 17, 16, okej. Nu ska vi se, det var ju jättesmidigt att slänga iväg allting. I lucka nummer 16 så är det en till vibrator, mycket vibratorer här. Det ska se jävla roligt i december hörni. Oj! Det är en... Den är liten. Här spelar storlek ingen roll faktiskt. Men jag undrar, formen ska ju antagligen göra någonting speciellt. Men eftersom den är ganska liten så tror jag inte att den ska... Utan... Alltså, I love it. Hur många vibratorer har vi fått? Det som gör mig lite orolig dock är att vi inte kommer få en stor. Men det är en stor kartong här, så kanske. Om vi inte får en stor, då behöver vi köpa den stora Satisfyer-grejen. Bra mix hittills tycker jag. Något för alla tror jag definitivt. Ja. Lucka nummer 17, där har vi någon mer typ av olja eller så. Det är en, jag kan inte säga det ordet, rumpa relax fluid. För att det ska slappnas av där bak då. Är det? Och jag kan inte prata mer om det för att som sagt, then the video will not be open. I lucka nummer 19 så har vi också fått Winter Magic Massage Oil. Jag gillar personliga massage oljer jättemycket. Jag tycker det är jättetrevligt. Det gör mig ingenting. Jag vill också, det står en varning, det var det jag läste på. Och jag vill också säga det, kom ihåg att inte använda massageoljor och sånt när ni använder kondom. För att det kan göra att kondomerna spricker. Bara så att ni vet det, det står på. Och det ska det göra på massageoljor också. Men, så ni bara har koll på det hörni. Don't want no unexpected babies. Eller ja, det kanske ni vill. Jag vill inte det i alla fall. I 18 var jag på 19 nyss. Sorry, jag fuskade. I 18 så är huvudkliare kallar jag det. Men det är ju inte säkert att alla använder den till. Men det är en sån här, ni vet. Ja, nu har jag ju tofsar här, men ni fattar. Som man ska massera skalpen med. Ändå mysig grej tycker jag. Definitivt någonting man kan göra till en del av The Foreplay koffmassager. Very nice. Nu är jag orolig över att sista luckan inte är en Satisfyer. Jag kommer bli jätteledsen då. 20. Ja, vi har rep. Eller nej. Åh, jag trodde vi hade något vi kunde knyta med. Men det här är alltså ett plagg till. Jag vet att det är jättemånga som tycker om sånt här. Men jag tror inte att man köper en adventskalender för att få sånt här. Utan då vill man nog testa och se vad man känner sig bekväm med själv. Jag kanske har jättefel. Jag uppskattar inte såna här typer av kläder eller någonting sånt i. Jag blir typ bara mer obekväm av det. Och jag är inte en speciellt obekväm person. Med någonting egentligen. Men nej. I don't love that for us. 21. I 21 så är det en silikonsliv är allt som står. Nu kommer jag nog bli dumförklarad. Nu kan jag nog inte svara på vad det är riktigt. Är det för penisen igen? Får jag säga penisens? Det märks att jag inte brukar prata om de här typen av grejerna på min kanal. Men kanske ett litet fängelse till penisen. Men jag är inte helt säker. Jag får väl dyka in i. På baksidan av den här som jag slängde där idag. Så är det en hel manual här. Med allting i. Så instructions för advent calendar deluxe. Så jag får titta i den sen. 22 hörni. Vi går in på de tre sista. Det här är också en plugg tror jag. Och det är en plugg. Oj. Det är en diamant på. Det är en plugg i metall. Alltså den är ganska tung. Och en diamant på. Oh my god. I love the diamond. Lucka nummer 23. I den näst sista luckan så har vi. Ja. Nu ska vi se här. Massagegrät mitt druckpunktfunktion. Okej, det är en sån här. Det här är alltså en massagegrej som du
den här rör sig lite. Och man kan massera typ på ryggen och så. Jag gissar att man kan massera på fler ställen, men jag tror att det är det som är the intended purposes. Den är ganska plastig och billig dock. Det kanske de är, I don't know. Men inte superlyxigt liksom. I lucka nummer 24 då, så är det en Satisfyer. Och det var ju tur då att jag inte, det var ju tur då att jag inte, eller var, alltså då gjorde det ju ingenting att jag inte gick och hämtade min. Här står också då hur man connectar med den nya Satisfyern. För det finns ju då en app och så. Den funkar alldeles utmärkt utan app. Satisfyer Pro 2, den är röd! My goodness! Goodness gracious, nu ska vi se. Okej. Alltså här ser ni då, om ni inte har sett den, här får man instruktionsbok, laddan givetvis. Det är ju en ganska sån här speciell, ni vet, sexleksaksladdare. Som magnet så här. Men om ni inte har sett en Satisfyer innan då, det här är ju liksom... om du inte har en så borde du ha en. Det finns flera märken. En Satisfyer på den här lufttrycks... vad man nu ska... brukar alltid kalla det Satisfyer, alla vet alltid vad jag pratar om. Men den här suger liksom in. Och så placerar du den ju då på strategiska ställen helt enkelt. Skitfin färg. I like that for us. Jätteglad. Alltså jag förväntade mig typ en Satisfyer i slutet måste jag säga. Men den här kalendern är inte speciellt superdyr som sagt. Och det är bara några luckor. Jag ska inte säga vilka luckor som inte passar oss. Men det finns ju såklart en hel del saker som inte är för mig. Och inte för oss. Och så. Men jag tycker att det är en rolig mix liksom. Definitivt en rolig kalender till dig själv eller till dig och din partner i december. Om du inte vill ha en skönhetskalender. Eller du kanske vill ha båda. Whatever. Jag är övertygad om att många par skulle gilla en sån här kalender tillsammans i december. Nu ska jag direkt springa och öppna den lite dyrare varianten. Så får vi se. Om vi får en Satisfyer i den här så får vi säkerligen det nästa också. Så då kan jag ha en Satisfyer race här hemma. Usa bra. Tack för att ni kikade på dagens video. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå.